Skåne. Ett förslappat landskap fyllt av inskränkta bönder. Eller en romantisk idyll med vackra rapsfält och sprudlande kulturliv. Idag har vi med oss en skåning. Det är Miranda. Du är från Skåne? Ja, precis. Ja, precis. Och du har... Va? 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 Ja, förlåt. Jag glömde säga det. Vi har ju med oss en tolk här också idag. Ja, ofta när man blandar vanliga svenskar och skåningar så leder det till en hel del missförstånd. Missförstånd som sen mynnar ut i konflikter eller andra tråkigheter. Så att därför så har vi alltid med oss en tolk numera. Ja. Det är så att när man bjuder in en skåning så kan det ofta bli missförstånd. Ja. Ja, nej, vadå? Alltså jag hörde ju precis vad hon sa. Så du vad behöver... sa hon nu? Jo, hon sa, nej du, jag hörde precis vad du sa. Och förresten, har du någon spittekaka? Spittekaka? Nej, tyvärr, det har vi inte. Nej, det har vi tyvärr inte. Fast vadå? Du hittar ju bara på nu. Jag har inte bett om jävla spittekaka. Mm. Ja. Nu säger hon, hur kan du bjuda in mig till ditt program utan att bjuda på spittekaka? Ja, oj. Sa hon verkligen så? Nej, men lägg av. Det sa jag inte alls. Du förstår väl vad jag säger? Du hör väl vad jag säger och jag hör ju... Okej, då ska jag tolka här. Jo, det hon säger nu är så här. Kan vi inte sätta på lite reggae och chilla lite? Jag vill ha lite spittekaka och lira hackisack. Vi kan väl sluta vara så stela och svenska? Nej, men vad fan, lägg av nu på riktigt. Lägg av era fubbikar. Va? Jag sa inte fubbikt. Jag sa ju lägg av till dig. Sverige ut ur Skåne. Nej, vad fan. Okej. Okay. Nu då tänkte jag höra, du är alltså uppväxt. Ja, men det här är inte okej, okay, känner jag. Men hallå, hallå, pågatåget går om en kvart. Nej. Nu håller du truten, annars går jag härifrån. Ja. Alltså jag går härifrån om inte hon håller käften nu. Passa er, annars ger jag igen på Mårten Gås. Nu jävlar, nu ska ni fan få. Svart choppa!